Jag tror att det här är lite rädslan för att det är komplicerat, att det är svåra saker. Så det tror jag. Jag tror också att man måste ha någon som hjälper en. Jag kan inte börja motsätta mig. Det är seniornette här, ja. Ja, Maria hissen har vi flyttat ifrån, så nu finns vi på Rosenlundsgatan. Rosenlundsgatan 44A. Snett emot Södra station. Klockan 13-16 har vi öppet. Inte lördag och söndag, men vardagar 13-16. Välkommen hit. Hejdå. Var det där arrangerat någonstans? Ja, jag har gjort vidtalat. Det var ju perfekt. Det känns som att man skulle nästan kunna gå ut och köpa hem en sån där och sitta och leka hela dagen. Ja, det kan man ju. Det är fasen, vet du hur roligt det är egentligen? Jo, jag skulle så kul. Så vad säger ni? Ja, är de utfrysna? Nej, det är naturligtvis fel att de är ju inte utfrysna, de här människorna som står utanför. De känner sig utfrysna? Ja, de känner sig, det är ett utanförskap de har. Ja, men med utfrysna ligger jag i någon typ av mobbing nästan ofta. Nej, utfrusna är väl inte vi pensionärer från internet, men det finns en klyfta, hävdas det ofta. Jag tror ju att den där klyftan i ett ganska hög grad inte är reell, utan att det är bara något som man känner. Jag tänker så här, att väldigt vanligt är jag kommer, nu måste jag börja lära mig det här, för på tv säger de ju varenda program att gå in på www.svt och vad det heter. Och det kan jag inte göra då eftersom jag inte har någon dator. Och det är ju riktigt, men om jag går till mig själv så kan jag inte komma på en enda gång som jag har gått in på www.svt.se, eftersom när de har sagt det på tv eller SR när de har sagt det på radio. Men det är klart, om man inte har möjligheten, då kan man känna det som en klyfta som kanske annars inte är så himla stor. Men visst är det skillnad mellan att ha dator och inte kunna dator. Man känner ett främlingskap inför datorer överhuvudtaget. Kostnaden. Det kostar mycket pengar. För pensionärer som har begränsad kassa så kostar det pengar. Det finns ju en firma eller företag som följer den här IT som heter World Internet Institute, tror jag heter. Och där kan man ju se att det är förvånansvärt många som fortfarande står utanför. Och speciellt då naturligtvis i seniorgrupperna. Jag tror att de tycker, för hur det är när man blir äldre, så kommer man inte ihåg på samma sätt. Och jag tror att det är det som gör det. Ja, men det var ju den där statistik som jag såg, som redovisades då på seniordagarna. Där var det ju kostnaderna var. Det första var alltså något nytt och svårt och begripligt, inte känner ovilja överhuvudtaget. Men det andra var kostnaden. Och det tredje var problemen att få hjälp, ifall man kommer in i några problem. Jag tror att man inte vågar sig på det, helt enkelt, att man inte tror att man kan. Det tror jag är huvudskälet. Jag tror inte att det är en kostnadsfråga. Det tror jag inte. Att, man kan alltid låna sig fram och det finns många olika sätt att komma över datorkraft. Men man är nog betänksam eftersom man inte kan det tillräckligt ordentligt, det tror jag faktiskt. Ja, jag börjar egentligen tycka mer och mer synd om en del pensionärer som de kommer misslyckas totalt med sina datorer faktiskt. Jag vet att jag sitter hemma och misslyckas med mina datorer och ändå kan jag lite grann. De flesta kanske inte har något som kan hjälpa dem överhuvudtaget. Kanske inte ens ett litet barnbarn som kan komma och hjälpa dem att trycka på rätt knappar. De kommer att köra fast. De kommer inte kunna betala sina räkningar på nätet. Jag tror att det är lite optimistiskt att de ska kunna.
Många kan det givetvis, men inte alla. Naturligtvis är ju nackdelen att man får svårare att komma åt information. Och vi som är ute på nätet vet ju att det finns ju nästan all information man behöver i alla frågor och 10 gånger därtill som man inte behöver på nätet. Och kan man komma åt det så är man hjälpt många gånger. Kan man inte så är det naturligtvis en nackdel. Och det är väl också det att om man behöver hjälp någonting, så är man har köpt en apparat av något slag, så ska man ringa till någon. Så det är ju, då möts man då av de här telefonsvara beskeden att man ska trycka på en det ena eller andra, olika siffror i olika steg. Och sen när man väl kommer fram så är det 45 före. Och då är det naturligtvis väldigt besvärligt och då är det mycket bättre att gå via mail eller någonting. Va? För de flesta redovisar vad de har för mailadress. Så man kan helt enkelt skicka en fråga. Min erfarenhet är i alla fall att man då får man ofta svar, även om det kanske dröjer några dagar. Man slipper i alla fall sitta och vänta, slipper sitta och vänta telefon. Det är så här att samhället har ju allt mer börjat nyttja det här med dator och IT i sin kontakt med medborgarna. Och det är klart att reducerar man då andra möjligheter för folk att komma i kontakt med samhällsorgan, då är det en nackdel för dem att inte ha internet. Då om man går igenom vad de missar alltså, så är det en hel del. En annan sak som är viktig det är det här med IT-bank och möjligheten att köra sina räkningar över internet. Det är ju otroligt bra, tycker jag i alla fall. Och sen det speciellt som Svensk Kassaservice upphörde här. Det var ju liksom efterföljaren till posten, gamla posten. Det försvann ju för ett år sedan ungefär. Och då är man ju nästan tvingad. Dessutom är det ju väldigt dyrt. När vi startade Kanelbullen så fick vi väldigt bra reklam. Och det ledde ju till att vi hade mycket besökare de första dagarna. Och vad jag kan minnas nu så var det väl ingen som tyckte illa, utan alla tyckte det var bra att det här kom. Och då var det naturligtvis ganska få pensionärer som hade egen dator. Och reaktionerna har ju i allt väsentligt varit positiva. Jag tror att besökarna här på Kanelbullen, de är i ungefär 50-50 män och kvinnor. Och de är naturligtvis över 55, för det är liksom gränsen för SeniorNet. Vi har inte någon statistik på hur gamla de är, men min gissning är att de är ungefär i min ålder, alltså runt 70 i snitt. Och de här riktigt gamla, över 90, det hör ju till undantagen. Men det händer det också. Man kanske kan fråga sig varför man öppnar ett IT-café för seniorer. Jag vet inte om svaret är rätt, men det stämmer ju väldigt väl överens med det syfte som den här SeniorNet Sweden har. SeniorNet Sweden är en allmännyttig ideell förening som har till ändamål att främja seniorers användning av de möjligheter som informationstekniken IT ger till kommunikation och information, samt att verka för att denna teknik anpassas till deras behov. Det stämmer ju väldigt väl med Kanelbullens verksamhet, tycker jag. Att ge seniorer som står utanför dator- och IT-världen möjlighet att komma hit och fråga och pröva på datorer. Jag hamnade på någonting som inte proxy error. Vad är det? Jättefel. Det är jättefel. Kom och titta. Approximativ. Det handlar ju precis om just sånt. Ja. Vad betyder det här? Ja, då backar. Det är ingenting att bry sig. Nej, det är ingenting att bry sig. Det är ingen fara. Vad jag tycker är bra i en av SeniorNet slogan, det är äldre lär äldre. För hur nu är så har vi, de har ju barn och barnbarn och sådär, men det går för fort fram. Man förutsätter för mycket. Så att, därför är det bra när äldre lär äldre, för vi förstår vilken takt man ska ta det hela beroende på vår egen oförmåga och snappa upp saker och ting.
Jag tror att det är svårt att sitta och lära sig själv helt. Och jag vet att min son, han är ju jätteskicklig på dator. Han använder ju det i sitt jobb. Men han tycker inte att han har tid liksom. Ja, men det där är så lätt. Han tycker att det är för lätt att lära ut på något vis. Det är inget svårt, morsan. Det är lätt. Det är bara att börja. Jag måste ha hjälp med att börja. Jag tycker att det är synd att inte fler håller på med det, för att det är ju väldigt bra för att hålla hjärnan i trim, så att säga. De flesta, de vågar inte, för de säger vi kan inte och vi kommer inte ihåg den där stilen. Så fast det är människor som är något som är klara i huvudet, så tycker de att det är besvärligt med datorn. Rätt många människor i min ålder har rätt lite kontakt med datorer. Och då är man avstängd från det som händer i världen. Som kommunikation är fantastiskt med datorer. Att kunna kommunicera med folk och få svar snabbt. Det är ju en helt annan värld. Och det är just en sån här verksamhet som SeniorNet är ju väldigt betydelsefull för att det ger möjlighet att lära sig och utan att det kostar en massa. För går man riktiga datakurser ute på stan, de är dyra. Om man ser lite större på det här frågan om hur man ska få in fler äldre i datasamhället, så kan man väl säga att det kommer att lösa sig naturligtvis. Även utan SeniorNet skulle jag säga. Men för att allt fler använder ju datorer innan de blir pensionärer och fortsätter väl med det. Och värre blir det väl framöver, 100%. Men samtidigt så händer ju så mycket nytt och det är nya tillämpningar som man behöver lära sig. Jag tror ju att det finns underlag för de som går i pension, när de än gör det, de halkar lite efter med det som de inte har varit vana vid från jobbet. Och det kan ju kommer säkert nya såna här tillämpningar som i början är dyra att skaffa sig själv och kanske man inte vill. Där ett sånt här internetcafé och en SeniorNet-klubb kan ligga lite långt fram och ha nya grejer som man kan komma hit och pröva innan man eventuellt skaffar dem själv. Vad som förvånar mig lite det är att man ser det på framtiden, vad möjligen kan bli någon förändring, det är att banker och myndigheter fokuserar mer på att försöka få in seniorer på internet så att de har lättare att få information och lättare att nå dem och allting sånt där. Det har saknat lite faktiskt. Det finns ju, det är så många som vänder sig till och talar om vilken webbsida man ska gå in i för att få det ena eller andra. Men det är liksom ingen som aktivt går ut och ser till att seniorer får information om hur man gör. Men där har ju, tycker jag, att vi har en stor roll i det sammanhanget. Det är inte så svårt att, hos vissa i alla fall, att komma över tröskeln. Och då tycker de plötsligt att vad kul det här var. Du skriver Ingrid Bergman. Ja, då fick jag våran så kan du, ja, du klickar på bilder också. Ja. Mm. Och här får du då nästa. Och det är talleslut. Mm. Hemskt roligt. Det är jätteroligt att få komma hit och allting är klart med datorer som står uppställda. Det fungerar allting och det är jätteskönt. Så det tycker jag att det är kul. Jag känner en tillfredsställelse när man hjälper folk som kommer hit. Va? Man tycker sig ha gjort en bra insats när man hjälper folk som har kommit hit, så går de helt nöjda. En sak som jag tycker man kan vara lite stolt över, det är att det har gått att hålla igång det här i 11-12 år och det är inte någon tynande tillvaro, utan det finns nog hopp om framtiden. Både du och jag har en ruta med Nils Ferlin här. Ja. Så vi har inte samma Nej. Sida. Nej, jag fick upp en enda.
Ja, det är olika personer. Det jag har 53 900 stycken kompisar. Ja, det har jag med. Ja, ni är på bobbelsökning. Ni är på bobbelsökning. Jag skrev, jag har tur. Men ska jag, hur kommer man tillbaka då? På pilen? Den blåa pilen. Precis. Ja, då kommer jag till kanelbullen.